Hej och välkomna till dagens avsnitt av Eltos julkalender. Vi har fått in en fråga från Caitlin som undrar hur det ser ut när en tanke formas. Så för att svara på det här så behöver vi en magnetkamera för att titta på hjärnor och en hjärna. Så till vår hjälp så har vi Mikael och Karin från Lunds universitet som tittar på hjärnor hela dagarna. Och hjärnan vi ska titta på, det är Johans hjärna. Johan, hur känns det? Det är lite spännande. Det vi ska göra är att vi ska visa lite bilder på mat för Johan. För det vet vi att han tycker om. Och så ska vi se vad som händer i hans hjärna. Så Johan ska in i magnetkameran. Men först så ska du byta om. Ja. Det vi ska göra nu är att vi kommer visa Johan ett gäng bilder. Och vi kommer visa bilder på dels väldigt god mat och dels på väldigt äcklig mat. Och vi kommer ta bilder på Johans hjärna medan han tittar på de här. Och det kommer förhoppningsvis finnas en skillnad mellan hur hjärnan ser ut när han ser bilder på väldigt god mat och bilder på väldigt äcklig mat. Så där, nu är Johan ombytt och fin. Ja. Så nu ska han in och lägga sig i magnetkameran. Här har nycklar ändå. Här är man. Okej. Det är som en kamera, men en vanlig kamera tar bilder av ljus och den här tar bilder av magnetiska egenskaper. Så man stoppar in en människa eller någonting annat så kommer den att magnetiseras. Och sen då har man den i ett jämviktstillstånd i ett magnetfält. Och sen har vi en annat fält som vi knuffar lite på den här, på alla vattenmolekylerna i kroppen. Så puffar vi på dem och sen kan vi liksom se hur de svänger tillbaks till det här jämviktstillståndet. Och det är egentligen då vi kan ta bilder. Och så får vi en väldigt bra kontrast mellan olika delar av kroppen, till exempel mellan hjärnbarken och vita hjärnsubstansen. Och det får man inte i en CT eller en röntgen. Men där får vi, för de har helt olika magnetiska egenskaper. Och sen sänder den inte ut någon radioaktiv eller joniserande strålning. Utan den är helt strålningsfri på det sättet. Okej, nu sätter jag igång den första översiktsbilden så kommer det låta lite. Okej. Och nu när vi kör den här sekvensen så kommer du då inte höra någon musik? Nej, jag ska ligga så stilla jag kan. Precis, och bara föreställa dig smaken av maträtterna. Med hjälp av den här tekniken i magnetkamera så kan vi i alla fall svara på vilka områden som är aktiva när vi tänker på någonting. Och det är ungefär som när musklerna jobbar så behöver musklerna mer energi och mer syre. Och så är det precis i hjärnan också. De områdena som är aktiva, som tänker, de behöver mer syre. Så att när Johan då tänker på hur god maten är så kommer vissa områden att behöva mer syre och då kommer blodkärlen bli lite större och då kommer det finnas mer syresatt blod. Och då kommer det att synas i de här bilderna. Välkommen ut i världen. Sätt dig försiktigt upp nu. Sådär Johan, nu har du varit inne där inne i typ 20 minuter och nu är du äntligen klar. Skönt att komma ut igen. Yes, så kan du berätta lite vad du fick vara med om där inne? Ja, det var jättespännande. Jag fick åka in i en väldigt smal, lång, trång tunnel med ett otroligt starkt magnetfält. Och sen väl där inne så tog de ju bilder av min hjärna när jag tänkte på mat. Så för att tänka på rätt mat så visar de mig bilder samtidigt. Mm. På god mat och på mat som såg mindre god ut. Bland annat en
fårskalle, en lite maskar i en burk och mögligt bröd. Men också en grillad stek och gräddtårta. Så nu Johan, nu ska du gå och byta om igen. För att inte behålla de här. Så ska vi titta på resultatet. Så där. Så nu har det gått en vecka. Och nu ska vi titta lite på de här bilderna som vi tog på Johan, på hans hjärna. Så nu är vi här på Språk- och litteraturcentrum i Lund och ska träffa Mikael, för det är här han jobbar. Och så kommer han visa oss de här bilderna. Ja, nu har vi alltså bearbetat Johans data här. Och det vi ser här, det är var någonstans i hjärnan som Johan arbetar när han ser de här bilderna. Och i det här fallet så ser vi vad Johan arbetar mer när han ser på god mat än på äcklig mat. Och då ser vi bland annat att han håller på och tänker mycket i områden som har med problemlösning att göra. Så han sitter och funderar mycket på vad han håller på med egentligen. Och dels i områden som har mer med motivation att göra och liksom belöning. Och det är för att han tittar på något som är gott och någonting som är, innehåller mycket kalorier. Och då säger han gärna åt honom att det är bra grejer. Om vi istället kollar på hur han bearbetar äckliga bilder mer än goda, så ser vi att han bearbetar det mycket här i områden som har att göra med tolka synintryck mycket och försöka föreställa sig vad det är han äter för någonting. Och då också i områden som har att göra med att inhibera beteende. Och han fick ju uppgiften att han skulle tänka sig att äta de här sakerna som syntes. Och då försöker hans hjärna helt enkelt säga åt honom att nej, stopp, låt bli. Hjärnan består av en stor hjärna och en lillhjärna. Och det kan vi se här på Johans hjärna här, att det här är storhjärnan och det här är lillhjärnan. Vita här, det är vad som kallas för vitvävnad. Och det här skalet som finns utanpå, som är lite gråare, det kallas för gråvävnad. Och den här vitvävnaden kan man säga lite förenklat, att det är kopplingarna mellan olika områden i hjärnan. Och sen så sker själva arbetandet i barken, så i skalet. Hjärnan bearbetar olika sorters information i olika delar av hjärnan. Och det är det vi kan studera. Sen så, vad en tanke är kan vi ju diskutera länge. Men den här totala arbetandet i varje stund, det är sen det som gör att, eller det som är att vi tänker. Så när vi tittar på de här bilderna på när Johan arbetar, när han föreställer sig, när han tänker kring att äta mat, så kan vi säga att när han tänker på de sakerna så ser vi mer aktivitet i vissa områden i hjärnan än i andra. Så där. Så nu har vi kanske inte riktigt svarat på hur en tanke formas, eftersom det är en väldigt filosofisk fråga. Men vi har i alla fall kunnat titta på vad som händer i hjärnan och vilka olika delar av hjärnan som arbetar. Så jag hoppas att du är nöjd med det här svaret, Caitlin. Och tack så mycket Johan, Karin och Mikael för er hjälp idag. Vi ses imorgon. Hej då! Hej på er! Och välkomna till veckans mattekluring. Det är krisläge. Du befinner dig vid en ravin. Med dig så har du tomtefar, tomtemor och en nisse. Ni har en lavin bakom er och ni råkar veta att den kommer att komma om exakt 17 minuter. Så ni måste försöka ta er över ravinen till andra sidan. Till er hjälp har ni en släde med en ensam ren. Det här innebär att det alltid måste finnas en resenär i släden och max två. För att mer än så, det orkar inte den här stackars renen. Sen kommer det också bero på vem som sitter i släden, hur lång tid själva resan tar. Om tomtefar sitter där, då tar det hela 10 minuter.
Om tomtemor sitter där, då tar det 5 minuter. Om nissen sitter i släden, då tar det 2 minuter. Och om du skulle sitta själv, då tar det 1 minut bara. Så, din uppgift är att kombinera resenärer och resor så att alla kan ta sig över säkert till andra sidan under 17 minuter. Man kan åka 2 åt gången, 1 åt gången. Släden måste alltid komma tillbaka för att hämta. Jag tror ni löser det. Och om ni skulle behöva en ledtråd så kommer den att dyka upp ikväll på vår Instagram. Och imorgon så avslöjar jag lösningen. Lycka till!